Under två års tid nu jobbat i vårt projekt civilsamhälle för
Helt enkelt för att få ett pedagogiskt sätt visa egentligen på verksamhetsnivå och konkretisera vad det faktiskt är föreningslivet bidrar med när det kommer till de här frågorna. Och civilsamhället är en central kraft om vi på allvar ska kunna motverka nyrekryteringen till den här typen av destruktiva miljöer och våldsamma, så att säga, radikala grupper. Och vår förhoppning är att vi med den här exempelsamlingen ska kunna inspirera dels er föreningsrepresentanter och organisationsrepresentanter att hitta nya sätt att arbeta på, men också er som kommer från kommuner och andra offentliga aktörer, förtroendevalda, att hitta nya samverkanspartners i det förebyggande arbetet. Och jag tänkte ägna lite tid åt att, som Anna sa, förklara lite hur vi har tänkt kring vår kategorisering som vi utgår ifrån när vi har listat de här exemplen. Och lite om så att säga, bokens upplägg. Och det inleds med ett kortare förord där vi så att säga ger forums ingång till frågan och vår syn på det sociala arbetet och dess vikt i förhållande till polisiära och rättsvårdande insatser. Och sen så har vi en presentation av ett ramverk så att säga som ligger till grund för sig. Som jag kommer in på alldeles strax. Vi har en slide. Den här pyramiden, den känner många av er igen från andra sammanhang. Vi tar avstamp i den här, också i denna boken, preventionspyramiden. Återfinns i forskning, så här som myndighetsrapporter och nationella samordnaren har använts av den här brottsförebyggande rådet som nu har ansvarat att samordna arbetet också använder sig av den här. Och pyramiden är ett sätt att visa på de olika nivåer av förebyggande arbete som finns. Där vi någonstans i pyramidens bas har insatser som ska stärka och främja demokratin. Proaktiva insatser. Och mer mot pyramidens mitt och insatser som motverkar inträde till radikala miljöer och grupper. Och insatser som syftar till att underlätta utträde. Och på toppen att förhindra försvåra. Och medan den senare kategorin kanske mer är en angelägenhet för polisiära och säkerhetspolitiska åtgärder, så är ju de här insatser som faller under hela samhällets ansvar. Skola, socialtjänst, civilsamhällsorganisationer och andra aktörer som behövs i det här arbetet. Och de behöver inkluderas och också kunna samverka lokalt. Vi har dessutom förenklat den här pyramiden genom att luta oss mot en modell som är hämtat från det brittiska civilsamhället och en organisation för Community Links som har delat upp det här förebyggande arbetet då i universella insatser, riktade insatser och akuta insatser. Och det är en trestegsmodell helt enkelt som också är en kostnadsmodell. Den återfinns i kriminologin och även inom den medicinska forskningen. Och fångar då egentligen allt det arbete som är förebyggande så tydligt att det inte handlar om förhindra och försvåra. Och när det gäller universella insatser för att stärka demokratin, främja demokratin, så är det här verksamheter som minimerar risken för att problemen överhuvudtaget uppstår. Och här handlar det om folkbildning, klassiskt demokratiarbete. Exempel som vi lyfter i den här boken är till exempel KFUMs arbete med engagemangsguider, Bofolkets hus, ledarskapsutbildningar för unga, Fryshusets demokratiarbete, Svenska kyrkans arbete med interreligiös dialog.
insatser, så handlar det om insatser som riktar sig mot individer och grupper som någonstans bedöms utgöra en riskgrupp för att förhindra att de här rekryteras till extrema destruktiva sammanhang. Då kan det handla om mentorskapsprogram, livsstilskoordinatorer, anhörigstöd. Vi har exempel som Rädda Barnens orostelefon, Framing Here for You, som har behandlingsprogram för unga våldsutövare. Vi har en förening i Lund, kickboxningsklubb, som jobbar med att i samband med träning hålla safe spaces, trygga rum där de som tränar får sitta ner tillsammans och lyfta de frågeställningar som de själva bär på. Och i den tredje kategorin, akuta insatser, där har vi då insatser som adresserar ett redan existerande problem för att förhindra att det förvärras. Och hit hör exempelvis avhoppverksamheter för personer som vill lämna den här typen av miljöer. Exempel som vi lyfter i boken är En annan sida av Sverige, Göteborg, Fryshusets exitverksamhet, Unga kris, Fryshusets arbete med Passus. Och en viktig poäng relaterat till den här kategoriseringen, och som också den här modellen för Community Links understryker, det är att effektiviteten av insatserna i förhållande till spenderade resurser och antalet individer som nås skiljer sig åt. Där de universella insatserna är betydligt mer effektiva ur ett långsiktigt samhällsekonomiskt perspektiv. Jämfört med riktade eller akuta insatser. Akuta insatser adresserar ju som sagt problem när det redan uppstått, men gör kanske mindre för att förhindra så att säga att det finns till från första början. Men det är sagt inte att de här verksamheterna är oerhört centrala och viktiga. Men de kännetecknas oftast av att man behöver arbeta på individnivå, som sagt. Det är höga kompetenskrav, man behöver kraftfulla resurser både i termer av tid, men också ekonomiska medel. Så även om de insatserna som liksom kommer mer mot akuta är centrala, så behöver vi parallellt också kunna satsa framförallt då på universella insatser. Insatser som främjar, stärker demokratin och tilliten i samhället. De är betydligt mer kostnadseffektiva på lång sikt. Och det är insatser som riktar in sig på att klippa roten till den samhällsutveckling och problem som vi ser. För att lite mer då förtydliga varför vi ser att föreningslivet är så pass viktigt i det universellt förebyggande arbetet, så har vi använt oss av den forskning som finns på, så att säga, orsaker till varför människor går in i den här typen av sammanhang. Och det är ju inte på något sätt en enkel fråga, den är omstridd, men det tycks vara så väldigt mycket pekar på att lejonparten av de människor som dras till extremt våld och extremt våld motiverat av radikala ideologier, de gör det av en sammansättning av faktorer som någonstans tillsammans ökar möjligheten eller mottagligheten för de här grupperingarnas budskap. Det är faktorer som bland annat socialtjänsten lyfter i sina rapporter. Faktorer som både är av individuell och strukturell natur. Och om vi börjar i den här pressfaktorer, så är det faktorer, negativa krafter som påverkar individ i den meningen att om du upplever eller är utsatt för fler av de här, så ökar också din mottaglighet, din sårbarhet. Utanförskap, upplevelse av diskriminering, rasism, känslan av att bli kränkt,
orättfärdighet, identitetssamhälle, dålig självkänsla, bristande tro på demokrati, dramatiska upplevelser, meningslöshet, äventyrslust. Om man kollar på andra sidan spektret så har vi motivationsfaktorer. Det är faktorer som så att säga motiverar människor till att söka nya sammanhang. Respekt, erkännande, makt och kontroll, känslan av att göra något meningsfullt, känslan av mening med livet, tillhörighet, gemenskap, identitet, lojalitet till gruppmedlemmarna, förebilder, bekräftelse, attraktiva ideologiska element och samhällsengagemang. Och jag tror att om man går till sig själv och mitt eget engagemang i föreningslivet, det är säkert att många här inne också kan känna igen sig där. Så är det så att civilsamhället och föreningslivet i vid mening, vare sig det rör sig om scoutföreningen, den lokala moskén eller boxningsklubben, erbjuder ju precis just de här aspekterna. Omvänt så gäller det att det vi ofta kallar för extrema destruktiva sammanhang, om vi pratar om nordiska motståndsrörelsen till exempel, eller radikala islamistiskt motiverade grupper, så är det att de i precis samma utsträckning och gör det väldigt, väldigt skickligt, erbjuder precis just de här sakerna. Lojalitet till gruppmedlemmar, tillhörighet, gemenskap, en känsla av mening, makt och kontroll. Och någonstans så blir det ju avgörande om vi ska lyckas i det här arbetet mot den våldsamma extremismen. Att från det etablerade samhället kunna spänna musklerna och bokstavligt talat tackla bort den här typen av extrema grupper från spelplanen. Och då behöver vi offensiva satsningar på det traditionella föreningslivet och på de socialt förebyggande insatser. Några av de verksamheter som vi har här idag som alldeles strax ska få presentera sina verksamheter, men också många, många, många andra. Bara av den vägen kommer vi ha möjlighet att bryta den utveckling som vi ser idag. Och min förhoppning och Forums förhoppning är att den här boken, den här exempelsamlingen, ska kunna fungera som en källa att hämta både kraft och inspiration från när vi tänker kring den här boken framöver. Jag vill att ni ska få ett par minuter att prata kring borden, kring de här press- och motivationsfaktorerna utifrån ert eget engagemang, tidigare eller nuvarande engagemang. Hur jobbar ni med det här, eller är det någonting som väcktes hos er när ni hörde Anton berätta om de här press- och motivationsfaktorerna? Så ska vi leda igång och sen ska vi få lyssna på Raffi alldeles strax. Varsågoda. Nej, vi kan inte göra det så mycket. Politiken är inte. Berätta, vad är det du skulle vilja se på sig? Jag är inte så bra på det.
Jag har alla former av det.
Vi ser idag, vi pratade mycket om de här som har rest iväg, 300-320 personerna efter att man kommit ut. Några har kommit tillbaka. Vi pratar för lite om alla unga som växer upp i Sverige och som faktiskt har ett väldigt stort samhällshat, ett myndighetsförakt som släpper sten på polisbilar, brandbilar, ambulanser och faktiskt visar på att de är väldigt antidemokratiska när vi träffar och pratar med dem. Och det är egentligen där vi måste sätta in de tidigare förebyggande insatserna. Och det gör vi då genom de mål vi har satt för att stödja vår målgrupp. Och ni har sett den här träningen i olika former och skepnader, eller vi kan göra det lite annorlunda. Vi jobbar väldigt mycket på samhällsnivå, samhällsfrämjande nivå, utbildar bland annat yrkesverksamma. Föregående år utbildade vi ungefär 1200 yrkesverksamma i staden som jobbar direkt och indirekt med ungdomar. Vi jobbar på viss gruppsnivå, det är ungdomar mellan 13 och 25 år. Och vi jobbar också på individnivå med avhoppare. Och vår metod, den bygger på att vi har ett resurscenter som vi öppnade 2017 i april. Och där i så ska vi då kunna ha specialkompetens. Och det innebär det, jo, vi har knutit till oss, till exempel en imam. Vi har personer som kan jobba med högerexamma. Vi har kompetens kring barnsoldater, konflikthantering, delradikalisering och så vidare. Sen så har vi också något vi kallar för SEF-metod, bygger på något som heter Community Early Warning System. Och det handlar egentligen om att vi är ute, tre personer på fältet, kvällar och helger, och söker upp både unga individer i staden och går ut i föreningslivet, går in på de ställena där kanske något i myndigheter hanterar komma, där kan vi komma in i form av en styrka. Där blir det samtal och stöd och utbildningar. Och ha ungdomsambassadörer med. Radicalization Awareness Network, de har en konferens här snart. Och en av de grejerna som de lägger väldigt mycket fokus på att unga själva är med i processerna. Att unga själva kan ta samtal. Att unga faktiskt kan vara med och bidra. Och sist men inte minst så har vi det här vi kallar för åtgärdsprogram. Så är det någon då som vi finner som är radikal eller i radikaliseringsstadiet så tar vi in dem och jobba med dem. Jag har olika verksamhet. Så det var för mig. Tack ska ni. Vi måste hålla micken väldigt väldigt nära. Berätta för mig om någon som hade lite som själv var som övervägde att gå tillbaka till en extremgrupp. Ja, det var en barn, en ungdom ska man säga, en ungdom 18 eller liknande barn. Som först chattade med oss, och jag tänkte att chatten och hade tidigare varit engagerad i en högerextremmiljö och lämnat den när han hade fått lite sociala stöd. Jag fick en nära vän som inte var en del av den miljön. Och sen så tog det slut
flickvännen och även med kompisen, de bråkade och nu överväger han att gå med igen och känna att han behöver prata om det här. Och där utifrån de liksom, pushfaktorerna vi tittade på innan, de motiverande faktorer, det är så tydligt att det handlar inte om ideologiska argumenten i första hand, det var inte det som triggade, utan det var något tappade det här nätverket runt omkring trygghet. Just det här ungdomen hade inte heller föräldrar i närheten att vända sig till. Men det är samma, alltså, det har hört samma story, den här killen som mördade människor i Trollhättan till exempel. Han hade varit i kontakt med civilsamhället innan och sen istället valde han att vara. Men jag tror det är lite, vi ser det, vi talar mycket med anhöriga. Det är där föräldrar och syskon, vår största grupp som ringer in till oss med oro, barn och syskon. På något sätt visar en tecken på radikalisering och vi pratar väldigt mycket kring hur livet ut runt omkring, hur går i skolan, hur är det med umgänget, så det är väldigt mycket utsatthet. Vi kontaktar vården som tidigare, eller det funkar i samhället i övrigt. Man söker någonstans sammanhang och mening. Ofta tänker inte föräldrarna på det, utan de hamnar väldigt mycket i polemik med sina barn och börjar prata ideologi. Argumentation, och statistik och fakta och siffror. Och de har kanske inte riktigt förstått grundproblematiken och det försöker vi göra verkligen. Och hur funkar det då? Alltså, hur vägleder de? Och ni liksom... ja, alltså, vi har ju numera gått ihop på ett år så har vi återkommande samtal med flera här som fortsätter ringa till oss och vi ringer tillbaka också. Och då handlar det om att jobba över en tid med en strategi för att dels knyta kontakten eller stärka relationen helt enkelt. Många har väldigt konfliktfyllda relationer med sina barn. De kan inte längre sitta i ett rum och bara säga det på morgonen utan att det blir tjafs eller bråk om det här. Och där behöver vi avsnöra ner och lyfta in till någon slags ideologisk debattpart eller motpart, utan du mamma eller du pappa måste stärka relationen, det är det viktigaste, för att du vet hur viktiga anhöriga är till just den här målgruppen när det gäller utträde till exempel. Tack så mycket! Du måste ha samhällsbygget och inte bara liksom en tak och sådär som jag ofta säger, utan som marginal, utan ni vill vara för check liksom. Vad menar du? Hur går det? Ibland så underlättar det att vara lite kaxig. Så att det här att det är vår självbild i vår organisation att vi har motorn i det lokala samhällsbygget. Och då gäller det ju liksom att leva upp till det. Eller som man säger ibland, walk the talk. Och det är det som är det svåra. Det är många som pratar om hur man ska göra och hur man borde göra. Inte minst på den kommunala nivån. Men det är väldigt få som faktiskt lyckas göra det varje dag på ett väldigt tydligt och konkret sätt. Grunden för hela vår verksamhet, jag ska säga först, är ett kulturhus, ett lokalt kulturhus. Vi är organiserade som ett Folkets hus, medlemmar i riksorganisationen Folkets hus och parker. Vi har funnits 33 år sedan 1995 i en egen fastighet i det miljonprogramområdet Orminge, som är ett av tre miljonprogramområden i Nacka kommun, som annars är Sveriges rikaste kommuner. Men alltså, även om statistiken för Nacka kommun är på en väldigt hög nivå generellt sett, så ser det inte så ut när man går ner på liksom, stadsdelsnivån. Och vi gräver där vi står hela tiden. Och vår främsta uppgift tycker vi är att ha väldigt stora öron och väldigt stora ögon. Och helt enkelt försöka lyssna in de behov som finns hos människor i olika åldrar. Grunden, alltså den så här filosofiska grunden till hur vi arbetar i vardagen, det är att vi hela tiden pratar om att varenda individ som går över tröskeln till vår dörr är ett subjekt, aldrig ett objekt. Jaha, vad betyder det då? Det handlar ju faktiskt om synen på människan, att tilltro till människan, tilliten till människan. Varje pojke, flicka, man, kvinna som kommer in i vår verksamhet är en individ med egna drömmar, visioner, idéer, en massa tankar. Och vår plats, vårt hus, är en
resurs för de människorna att kunna förverkliga i alla fall något av det man drömmer om. Och det är liksom vår personalgrupps uppgift. Vi driver ibland då, alltså normalt sett när man jobbar inom civilsamhället och föreningslivet så snackar man det här med bidrag. Jag hatar bidrag. Jag vill inte ha bidrag. Därför att det sätter mig i någon slags bottenposition i relationen till kommunen eller staten eller vad det nu är. Jag vill ha uppdrag. Och det har vi lyckats förverkliga. Så att idag så jobbar vi med ett antal uppdragsavtal med Nacka kommun. Bland annat att vi driver kommunens enda föreningsdrivna fritidsgård. Vi har en av kommunens största kulturskolor, Nacka Landsteater. Vi har en daglig seniorverksamhet, då med ett uppdrag från äldrenämnden, där vi har ungefär 250-300 seniorer i huset varenda dag som dansar och har engelska kurser, bokcirklar, qigong och fan och hans moster. Alltså de hittar på så mycket kul det som har blivit i dagens skyggen. Sen har vi då, alltså vi har ju kulturverksamhet väldigt mycket från treåringarna i de yngsta. Och vår äldsta medarbetare är Greta, som är 93 bast och har jobbat som projektledare för Mången Dans i Folkets hus i 25 år. Och hon säger så här: Johan, vet du vad? Det är det här som håller mig i liv. Ja, det är nog det. Det finns på. Vi jobbar väldigt mycket med bottom-up hela tiden. Att, alltså, vi undviker top-down och det är skitsvårt. Men det är jätteviktigt att praktisera en bottom-up-metod i vardagsarbetet. Och det handlar just om det här med att lyssna. Och det handlar om att ha tålamod. Och det handlar om att man inte bara frågar till exempel ungdomarna på fritidsgården vad vill ni göra? Så säger de ju ingenting. För så är ju många barn och ungdomar. De säger inte. Det är samma hemma i familjen. Hur har du haft i skolan idag? Så. Alltså det är så svårt att dröja någonting. Men i det läget får man inte drabbas av det här fritidsledarsyndromet om man blir nervös och säger att då hittar vi på en pingisturnering eller så när vi tar en pingisbo. Bara för att känna sig trygg som fritidsledare. Nej, låt ungdomarna vara. Låt dem ta sin tid. För jag lovar, deras idéer kommer. Och när de väl kommer, det går det så jävla bra. Därför att då blir det verkligen bottom up och det blir hög kvalitet. Och min och mina medarbetares uppgift är då att liksom se till att resurserna finns på plats. Att stå i bakgrund, att vara backup. Om någonting håller på snett, då går vi in då och försöker fixa det. Jag har ett fantastiskt exempel bara från i fredags, i förra veckan. Så hade vi 150 ungdomar i huset, från Nacka gymnasium, ett antal fritidsgårdar. Som tillsammans med Rädda Barnen och Amnesty gjorde en jättestor välgörenhetsgala. Ni har säkert hört talas om Way Out West. I Orminge så kör vi Far Out East. Östra Stockholm och så vidare. Massor med lokala artister, jätteengagerade tal. Ungdomar som byggde upp teknik i hela huset, byggde upp en studio. Direkt sänd över internet över hela världen. Den här tillställningen på kvällen och snacka om att de här killarna och tjejerna växer när de får göra en sån grej och de har gjort det själva. Vi bara ser till att huset finns där för dem, tekniken finns där för dem, men sen är de själva som grejer. Det tror jag är viktigt. Det som står i boken på sidan 16 och 17 då om vår verksamhet, det är dels unga leder unga, en ledarskapsutbildning som vi har utvecklat inom vår kulturskola. Där står också lite om Growing Rights som är en metod för hur man lär barn om sina egna rättigheter i barnkonventionen. Genom lekfulla estetiska lärprocesser, dans, teater, måla, skydda, jobba med lera och så vidare. Det här är framgångsrikt. Jag är jättestolt över att kunna berätta också om att vi var en av de första fritidsgården i Sverige som öppnade upp en fast HBTQIA-verksamhet. Så att det kommer ungdomar från hela Stockholmsregionen som har en HBTQIA-identitet och känner att hos oss i Folkets hus så finns det en trygg mötesplats. Och där är det viktigt tycker jag med bara små signaler. Och det är till exempel att på varje entrédörr till vårt hus så finns det en Pride-flagga. Ingen text. På varje entrédörr till vårt hus
så står det lite skylt också. Det här är ett hus mot rasism. Det är väldigt känsligt. Alltså vi har, det händer varje månad att det sätts upp nynazistiska dekaler och allt sånt där. Men vi går direkt i polisanmälan, vi tar bort det, vi ser till att det ser snyggt ut på några timmar. Alltså vi tar fight. Och vi vet att de här krafterna de finns i vårt område. Och vi vet vilka de är. Och vi vet vad de har för strategi. Och därför så är det också vår viktiga uppgift att mobilisera våra barn och ungdomar mot de här destruktiva krafterna som finns i vårt område. Och det gör vi just genom de här dagliga samtalen. Nej. Sista grejen jag ska säga. Jag tror att någonting av det viktigaste man kan göra som liten lokal, så att säga, civilsamhällsorganisation, det är hela tiden jobba på samarbete. Samarbete. Där kan man till exempel tillsammans med kommunen och staten i form av arbetsförmedling. Vi har fyra till personer som vi måste hinna snacka med. Så har vi startat en liten fysisk plats som vi kallar för Meeting Point Nacka. Det är ett arbetsmarknadscentrum för alla unga vuxna. Miljön, om vi pratar utifrån det här, blir också en lands.
ska bli bättre på. Att försöka skapa safe spaces. Alltså plattformar för samtal och möjligheter för människor. Jag tror också att kyrkan har möjlighet och kompetens att också stärka de människor som jobbar omkring. Men också stärka anhöriga, föräldrar, lokaler och människor. Men det är självklart så att vi måste också finnas med i en större demokratistärkande insats för att motverka rasism. Och det tycker jag att Svenska kyrkan på lokal nivå, stiftsnivå och nationell nivå kan bli tydligare. Det skulle vi försöka göra. Men vi har några sådana här lokala projekt. Sankt Mikael och Draken Mora är ett samverkansprojekt mellan kyrkan och kommunen och Mora IK. Alltså elithockeyförening. Och det är ett sätt att sammanföra de här grupperna. E16-elitdaget, de har varannan vecka, så istället för istid så har de samtal och pratar om oron för framtiden, känslan av ensamhet och värdegrundsarbete. För försöka nå också den där delen av processen som i alla fall dras mot. Är det något som jag har missat som du... Nej, jag tänker att det är klart att det finns med i boken. Det handlar naturligtvis om att främja också en religiös del och en interreligiös del. Och det tror jag naturligtvis. Och det är ju självklart som trossamfund att vi kan vara med och göra det. Men jag tror att Svenska kyrkan har ett ansvar lokalt att stötta kommunerna eller andra trossamfund som finns på orten. Att de är och drar det och hjälper dem. Islamiska föreningar till exempel. Ska vi inte göra det tillsammans? Man får med och ta bollen och ta ansvar där. Ska vi få en religionsdialog och en slags religionsstöd? Ja, vi har någonting som finns där. Ofta så finns det på alla fall hos oss också en tillit mellan Svenska kyrkan och andra trossamfund. Det finns någonting där. Och det är liksom inte kompens. Fint. Tack så jättemycket. Man pratar med Fredrik Karlsson. Vi ska prata lite med Soraya Olara som kommer från, vill jobba på Indre Människor, men har också varit väldigt engagerad i projekt för muslimska fredsrörelsen, kristna fredsrörelsen, som heter Salams vänner. Fredagsvänner, typ, eller hur? Ja. Som också är med i den här skriften. Kan du berätta lite kort om Salams vänner? Precis, det är ett samarbetsprojekt mellan tro- och trosbaserade organisationer, kristna fredsrörelsen och svenska muslimer för fred och rättvisa. I samhället idag, vi har en stor bredd av människor som är religiösa och praktiserar. Men sen så finns det även en fördom om att alla religioner är, ska man säga, våldsamma. Våld som är grunden då därför religiösa människor genomför våldsamma extremistiska aktioner. Och då vill projektet visa på att det finns även en fred inom religionerna. Och det gör vi genom att Salams vänner har utbildat ungefär 40 ungdomar mellan 17 och 25 inom religionsdialog, civilt courage och icke-våld samt fredsbygge. Så det är de här ungdomarna har gjort under sedan 2011 har jag varit ute i olika skolor, föreningar, arbetsplatser och ungdoms- och fritidsgårdar och hållit upplevelsebaserade workshop i just de här ämnena. För att i vissa klasser så känner kanske läraren att man kan kanske inte så mycket om just religion, och då har de bjudit in oss för att ha lite mer öppna dialoger om religion och prata om fördomar. För att de existerar väldigt mycket, märker vi under alla våra workshops som vi hör. Och att man kanske inte diskuterade fördomarna. Och vissa kanske agerade utifrån fördomarna. Och där blir det farligt. Så vi försöker vara den här förebyggande faktorn innan det farliga förekommer helt enkelt. Ja, för vi pratade med dig också innan om den här pyramiden. Det här, som Anton pratar om, det långsiktigt universella insatserna för bygga demokrati och tillit. Och det är något som du fortfarande jobbar med, eller hur? Ja, men...
demokrati handlar också om självbestämmande och makt över sig själv. Då jobbar jag med ungdomar, men nu jobbar jag med vuxna människor och för att stärka dem. Nu jobbar jag med att matcha nyanlända med etablerade svenskar i kompismatchning. Som ny i Sverige är det väldigt svårt att få kontakt med en som är etablerad och känna inkludering. Som är då en motivationsfaktor där som Anton pratar om. Att få människor att känna sig inkluderade är ett steg i demokratin och ett steg bort från religiös våldsamhet, tänker jag. Och bort från massa annat gud. Och bort från massa annat gud, definitivt. Så demokrati har varit en grund, som jag säger, arbete i alla mina jobb som jag. Tack så jättemycket och en applåd till Sverige. Hanna Olsson. Där sitter du. Välkommen. Hanna, du kommer från LSU, Sveriges ungdomsorganisationer. Och ni har jobbat med ett projekt som heter Demo, som finns med i den här skriften. Och har också pratat en hel del lärdomar om det där man fortsätter jobba med hur civilsamhället är en kraft för social inkludering på mitten på en annan mån. Kan du börja berätta lite om Demo? Vad är det för någonting? Ja, Demo var ett projekt som vi hade finansierat av Arvsfonden där vi egentligen genomfördes mycket aktiviteter lokalt och man också kan se liksom vad vi har på resultat och det många unga människor växer mycket, så vi har rätt om från lokalen och vi har också i den lokalen vi har i demo. Där är det också så också att vi genom demo testade lite av vår egen roll i att vara den typen av inkubator. Det där är ju inte helt mindre med hur LSU:s roll av just det projektet, så vi tror att det är mycket bättre just att vara med oss om vi ska kunna få vara de starka aktörerna och att deras lokala förändringar liksom förstärks ytterligare i den rollen. Med den här bottom-up. Ja, det är jätteviktigt, tror jag. Och sen så kan man ju säga att vi jobbar ju ändå med den här frågan hela tiden. Och en del som du tog med till mig, det är med lyssnat nu, är ju också ett stort arbete som vi gör kopplat, alltså rent politiskt kopplat till det finns FN-kontrollet säkerhetsresolution 2250 om just vikten av att unga involveras i fredsarbete, i fredsbyggande, i liksom i ett svar på tydliga samhällen, men det är just det jag hör här hela tiden. Det är det vi behöver, alltså, det är det vi gör, det är det som vi som gör. Och tittar man på det arbete vi gör för att stärka ungdomsrörelsen i Sverige, så ungdomsrörelsen är ju alla de här underkända insatserna. Men gå tillbaka där, ungas involvering i fredsarbetet, det är viktigt. Ja. Varför då? För att hålla dem borta från att stänga in det. Ja, det kan man ju säga, men framförallt att vi ger alla de här kursfaktorerna. Det kan man ju tydligt till om man tittar på vad man får som man sker i civilsamhället och ungdomsrörelsen, ungdomsföreningen, klubb, så är det ju precis de här faktorerna som uppskattar den listan. Jag tänker också att det finns, det är svårt att jag fiskar efter hur jag lägger svaret i den här, men det är att det finns ett annat engagemang med de unga också. För alltså, det vi har sett på alltså, unga människor, man pushar på faktorerna som kan civilsamhället uppväga, men när vi kommer till de här 45, 50, 60-åriga nazisterna, och, ja. Som var, hur kan vi påverka dem liksom? Ja, alltså, vi ska se till att de inte är nazister alls. Vi jobbar ju mycket med att också ett annat uppdrag som vi har nu just på den sociala inkluderingen är en grej som vi kommer att göra på TCF där vi liksom just hjälper till att samordna de nordiska ungdomsrörelserna för att kunna prata vidare, alltså för att stärka
Men det här med civilsamhället som en kraft för social inkludering i stort, alltså ser ni er som en liksom, förespråkare för civilsamhället överhuvudtaget? Är ni liksom en fans till civilsamhället eller är det unga som vill se er? Ja, det finns ju faktiskt att det är unga som organiserar ungdomsorganisationernas förutsättningar. Men vi är en del av hela civilsamhället och jag tycker det är livsviktigt att både förbundet och våra ungdomsförbund fattar vilken potentiell liksom, kraft det finns i att jobba inkluderande också över generationsgränserna. För det kan vi tyvärr också se att det är många som tappar ett sammanhang när vi är för gamla för sina ungdomsförbund. Att man har suttit och att alltså man har haft lite som Petra innebär, liksom att man har haft det väldigt nära kontakt, att man har haft ett socialt sammanhang. Hur skulle du formulera, liksom, vilka behov är det som de här människorna som ni träffar?
ansvar som ligger på gränsen som redan har varit inne i vår miljö. Så vad är det för behov som de har som inte som har gjort att de har hamnat där de har hamnat? Just det. Jag tror att behovsfokuset är oerhört viktigt. Det är ju, jag skulle säga, det är en behovsanpassad verksamhet. Vi kan inte komma till våra målgrupp och tala om för dem vad de ska ha och vad de behöver. Utan vi måste hela tiden lyssna in. Vad är det de beskriver? Vad är det situationen de är i? Och när det handlar om vårt arbete så är det möjligt att undersöka och ta reda på vad är det för typ av situation som våra klienter befinner sig i. Vilken typ av stöd och support behöver vi? Vad behöver vi göra och vad behöver vi koppla på andra instanser i samhället eller andra civilsamhällesorganisationer för att kunna hjälpa de personerna att komma tillbaka in i samhället? Och vad är det för typ av behov? Har du några exempel på? Absolut. Och då innebär det att man har varit med i den här miljön länge så har man fått kontakten med väldigt många personer och institutioner och kontakter med samhället. Man har isolerat sig i den här miljön och att lämna innebär att man måste återuppta kontakt med allt från familj och vänner till olika myndigheter, socialtjänst, utbildning och vad det kan vara. Så att koppla tillbaka till de olika delarna. Det kan vara väldigt konkreta saker som tatueringsmottagning. Det är helt dumt att man har olika tatueringar som symboliserar den rörelse man har blivit och vill lämna den. Det är mycket större jobb än bara gå in och säga åt dem och be av. Ja, men det tror jag man kan säga att det är en ganska mycket större jobb och så. Vi jobbar ju väldigt mycket utifrån principerna kring socialt arbete och psykoterapi och tittar på vad är grunden där. Mycket handlar ju om allians och relation. Och då får man lägga ganska mycket tid på att bygga det innan man kan börja med förändringsinsatser. Så att det handlar om långsiktigt arbete. Det finns ingen quick fix, det här är ingenting som man gör på ett möte eller två, utan det här tar tid. Det här tar månader och år att genomföra förändringar. Och då krävs det tid, engagemang och relation och långsiktighet. Absolut, att komma in i arbete är ju en jätteviktig del i att komma tillbaka in i samhället och bygga den nya sociala identiteten. Det blir ett oerhört svårt om man står utanför arbetsmarknaden, så det är jag rätt glad om. Både som förebyggning också. Ja, verkligen. Ja. Tack så jättemycket. Tack till båda. Komma fram så ska ni få lite present av Anton Levis som får ni prata den här boken. Men också en liten, några vattendunkar som ni har med på flykt. Så en varm och motiverad varm och motiverad. Så tack så jättemycket.